Zack Leker beskriver hur ett barn med SMA kan uppleva sitt liv. Och boken är inte avsedd att representera hur alla som lever med SMA känner. Syftet med denna berättelse är att bidra med utbildning och medvetenhet om SMA. Att hjälpa till att förklara hur det är att leva med sjukdomen. Vi är glada att kunna tillägna den här berättelsen till de som lever med SMA, deras familjer, vårdgivare, vårdpersonal och andra personer som är engagerade i sjukdomen. Dags att stiga upp, mina pojkar! Ropade Zacks mamma från hallen. Zack öppnade ögonen till en fin, ny dag. Medan han låg där och väntade på att hans mamma skulle lyfta upp honom tittade han på när hans äldre bror Siggy hoppade upp ur sängen och trampade runt i rummet och gjorde sig klar. Idag skulle hans bror ta med honom till lekplatsen. Det hördes ett hjärtligt gnägg från fru Zebra när hon kom in i rummet och såg vilken skjorta Siggy hade satt på sig. Älskling, vad har jag sagt till dig om att ha prickar och ränder på sig samtidigt? Skrattade hon. Hon la försiktigt hovarna under Zacks rygg och hjälpte honom upp i rullstolen. Hon tog fram ett par rena strumpor och satte på honom. Låt oss inte glömma snygga till din man, sa hon med ett leende. Mamma, idag vill jag ha en mohawk. Zack gnäggade högljutt när fru Zebra borstade igenom håret. Ät upp nu, mina älsklingar, ropade Zacks mamma. Ni vill väl inte missa jorden? Det var ju klart att Zack satt i rullstol, men han var ganska säker på att han kunde slå halva gänget med sin beslutsamhet. Innan han visste ordet av var han den första att nå fram till grinden. Zack och Siggy tyckte om att leka kurragömma, men idag ville de hitta på något nytt. Zack undrade om de skulle leka med elefanterna och byta kort, med djuren som lekte ta fatt i cirklar runt fontänen, eller gruppen med gaseller som spelade det senaste videospelet. Zack kände att någon knackade honom på axeln. Han vände på huvudet och såg magen på en jättestor giraff vid sidan av honom. Har du gjort det illa? Frågade giraffen högt uppifrån och pekade på Zacks rullstol. Jag råkade ut för en egen olycka förra veckan, sa han samtidigt som han pekade på sin nacke. Nej, jag har faktiskt inte slagit mig, sa Zack. Jag har SMA. SM vadå? Frågade giraffen. Zack märkte att många av de andra djuren hade kommit fram till honom och Siggy. Och de såg alla lika nyfikna ut som giraffen gjorde. Zack fick en uppmuntrande nick av Siggy samtidigt som han harklade sig och sa med självförtroende till gruppen som snabbt bildats. Jag har spinal muskelatrofi. Vad betyder det? Frågade strutsen. Zack såg sig runt i gruppen. Det är faktiskt ganska sällsynt. Det betyder att min kropp utvecklas på annorlunda sätt än alla andras. Vanligtvis blir musklerna starkare med tiden, men med SMA blir de svagare. Hur fick du det? Frågade elefanten. Jag föddes med SMA, svarade Zack. När jag var bebis märkte mina föräldrar att jag var lite svag. Det tog mig längre tid att sätta mig upp och mina ben var inte särskilt starka. Så de tog mig till doktorn som sa att jag hade SMA. Använder alla med SMA en rullstol? Frågade flodhästen. Zack tänkte på sina andra vänner med SMA, nämligen Ping och Oliver. Nej, inte alltid, svarade han. SMA är olika för olika individer. Några är yngre och några behöver mer hjälp att röra sig än andra. Vi behöver ibland hjälp med andra saker också. Och för det finns det apparater och anordningar, fortsatte Zack. Det finns till exempel ett speciellt rör som kan hjälpa till att ge mig mat. Och maskiner som hjälper till med andning och hosta. Det hade nu bildats en stor grupp kring Zack och Siggy och alla lyssnade noga. Zack var så stolt och fortsatte att dela med sig av sin berättelse. Jag har till och med ett speciellt lag, sa han. Jag kallar det mitt
SMA-gäng. Det finns en doktor som kontrollerar mina muskler och nerver. En annan i mitt gäng stretchar min kropp så att den håller sig flexibel. Och det finns också en som ser till att jag har rätt kost. Och så har jag en andningsdoktor som håller musklerna kring mina lungor så friska som möjligt. Just då hörde djuren oväsen från andra sidan lekplatsen. Vårboll! Skrek surikaterna. En och en turades alla de hoppande djuren om att försöka få ner bollen. Grodan försökte först, inte ens nära. Gasellen fick en strålande start och hoppade upp i luften. Nej, det gick inte. Många huvuden vände sig mot giraffen. Tyvärr kompisar, så kan jag inte hjälpa till. Det är doktorn som bestämmer. Oroa er inte. Vi fixar detta, sa elefanten medan han satte sin snabel på marken och surikaten klättrade upp. Han styrde sin långa snabel så högt han kunde mot bollen. Men även med surikatens utsträckta arm kunde de inte nå bollen. Alla var så upptagna med att titta upp så ingen såg när Zack snabbt tog sig till den bortre sidan av fontänen. Han hade en idé. Plötsligt slutade vattnet att spruta och bollen slutade att rulla. Alla djuren tittade upp och var överraskade att se Zacks hand på fontänens avknapp. Han log. När du har SMA använder du den starkaste kroppsdelen du har. Hjärnan. Djuren hurrade. Elefanten gick fram till Zack och sa: vi är några som ska gå till vattenhålet efter detta. Vill du följa med?